Fängelset. Marsipanen har rymt. Alla enheter till Vallebyfängelset. Marsipanen har rymt. Här har ni hans cell. Vallebys värsta tågrånare. 4 385 500 kronor tog han. God jul, pappa önskar Klara. Det är marsipanens dotter. Hon fick flytta till ett barn. Måste verkligen rymma, Klara? Måste hjälpa pappa med en sak? Och det här är mina fantastiska medarbetare. Barn ska inte hålla på med polisärenden och sånt där. Nu kräver jag att du avbryter det så kallade samarbetet omedelbart. Åh, polispucko! Där nere, marsipanens dotter. Snälla, hjälp mig att hitta honom. Ni är stans bästa detektiver. Detektiver är ju nedlagd. Det här är vår chans, Lasse. Vi ska ta reda på sanningen om marsipanen. Alla de här jobbade på stationen när tåget rånades. Så någon av dem där är alltså en riktig rånare? Det kommer hit ett kassaskåp från Kristinelund imorgon med 18 miljoner kronor. Vi misstänker att Ferdinand tänker slå till igen.